Och bonden fort i marknaden med kärringar stå trilla. Med plommon stå på rand i väst och nyn stå på prilla. Men hästen gick så sakta så att trillarna stod stilla. Och bak i vagn satt kärringar med vårt rå med skägg. Och ruva som en höna över 11 lådor ägg. Kör fortare skrek kärringen, det skimmer över taken. Du ser väl själva att hästen innan är ju knappast vaken. Så letade hon fram en nål och stack den ut i kraken. Och hästen vaknade upp med en så satte av i sken. Det gick i vilda svängar över stock och över sten. Kör saktare, skrek kärringen, jag tror att vartenda ägg vi äger löper risk att gå förlorat. Men gubben hörde ingenting, han hade allt för stor hatt. Och hästen hörde ingenting, och om han hade gjort så skulle han i alla fall ha sprungit lika fort. Och gubben skrek till kärringen, nu sitter vi i klämma. Det hade varit bättre om du låtit mig bestämma. Det hade varit bättre om du hade stannat hemma. Knappt hade han väl sagt det förrän det kraschat mot en vägg. Det blev en enda röra utan folk och fä och ägg. Men när det kom till marknaden så sålde bon sin kärring för 48 kronor till en kärlekskrank beväring. Det räckte till ett kilo snus och stadshotells förtäring. Allt detta sen han hade köpt en gammal grammofon. En Raspi 78 utan märket Parlofon. Men när han kom i hem igen så snubblade han på katten. Och stod med grammofon och allt på näsan i rabatten. Han föll så dumt så huvudet hans fastnade i tratten. Nu sitter han i stugan sin med huvudet i en strut. Och aldrig tar han mot besök och aldrig går han ut. Han slaktade hästen sin och trillade nyggan upp till Spentve. Vad hände då med kärringen ju efter vad som kände? Så fick hon jobb som kocka upp på Hallands regemente. Av alla spruckna äggen gjorde hon en omelett. Så stor att hon fick ett diplom och en förtjänstplakett.